Glimt Kultur presenteras i samarbete med Miljöpartiet, Svenska kyrkan, De gröna. Karlstadkonstnären Ingeborg Paulsrud debuterar med egen utställning på Galleri Mats Bergman i Karlstad. Utställningen pågår den 3 till 18 september. Grattis, första separatutställningen här på Galleri Mats Bergman i Karlstad. Ja, tack så mycket. Hur känns det? Jo, men det är jätteroligt. Det är väldigt kul att få ställa ut sina grejer på ett så här fint galleri och se dem uppe på väggen. Så. Det är jättekul. Berätta om utställningen och bilderna. Ja, det är ju en samling av många olika berättelser. Så. Och jag har ju med både skogsbilder, mycket från Rudskogen och sådär. Och mycket nattliga promenader runt omkring i bostadsområden här i Karlstad och sådär. Så att det är mycket, det är mest bilder av platser där personer och handlingar är frånvarande. Men där det liksom finns spår av interaktion och där man konfronteras med det egna jaget. Men det är platser där du känner dig hemma, som där du bor kanske? Eller? Ja, men det är mycket så. Det är mycket liksom mina vardags, där jag rör mig i vardagen. Men också lite platser som jag kanske inte återkommer till, men som där jag har varit, där jag har besökt, som har gjort ett intryck. Så. Det är naturen som inspirerar dig mycket? Ja, naturen är en stor del av det. Jag tycker naturen är jätteintressant för att det finns en sån dubbelhet i det brutala i naturen och att man uppsöker natur för att hitta liksom det här fridfulla så, men att när man är där så finns det alltid spår av naturens, jag skulle säga hänsynslöshet, men det är inte riktigt rätt för att naturen har ju ingen agenda och det är just därför den är så dubbel, så det tycker jag är jätteintressant. Mm. Berätta om tekniken, tillvägagångssätt, hur jobbar du? Jag har ju varit en riktig material- och tekniknörd tidigare, så jag har liksom varit haft väldigt mycket utforskande processer i just teknikerna liksom, för att hitta mina sätt att jobba. Men i den här utställningen så har jag inte riktigt släppt det, för det ligger ju alltid i grunden. Man har ju alltid med sig den kunskapen, men jag har varit väldigt mycket mer spontan i mitt arbetssätt och utforskat mycket och testat mycket nya grejer och så där. Så för mig har det här varit en väldigt spännande utställning att göra. Det är akryl eller? Det är olja. Olja. Alltihop är oljemålningar. Ja. Så det tar lite tid för dig att göra ett verk? Inte alltid. Det är ju en här som jag har hållit på av och på mig i ett helt år. Och en annan som jag har gjort på en sån annan ganska stor som jag har gjort på 40 minuter. Alltså det, men där har jag ju å andra sidan haft liksom en sån lång uppbyggnadsperiod. Och liksom tänkt på mycket så här färger och hur jag vill ha stråken och sådär. Så sen när jag har gjort den så har det gått väldigt fort, men den har ju haft en väldigt lång startsträcka. Så jag skulle säga, men själva arbetstiden varierar väldigt mycket utifrån vilken sorts bild det blir. Natur har vi pratat om lite grann, men det finns också lite vardagliga bilder ifrån olika platser. Ja, jag har ju till exempel en köpcenters toalett och mitt ex nya flickväns badrum. Alltså lite sådana olika platser som man kanske inte förväntar sig att hamna på. Men som ändå blir en del av ens vardag och liv och där man kan hitta sig själv. Och jag tycker för mig så hänger det här väldigt mycket ihop med kanske inte naturen i sig, men liksom själva det här sökandet efter en upplevelse. Det är ju väldigt, för mig så är det här, det finns en koppling, men
jag har under processens gång fått släppa det här med en röd tråd och istället så finns det liksom en röd härva. Så det är ju upp till folk och, som kommer att titta på den här utställningen och på något vis skapa sin egen ordning i hur man vill tolka det här. Ja, nu är det här din första separatutställning, men du har haft utställningar tidigare. Mm. Vad säger folk till dig när de ser dina verk? Jag har fått väldigt mycket skilda, väldigt många skilda åsikter och väldigt mycket rolig respons. Sånt som är väldigt kul att höra, eller att ibland när folk inte vet att det är jag som är konstnären så får man väldigt ofiltrerade åsikter, och det är alltid roligt. Det är inte alltid bra åsikter, men det är alltid kul att höra ändå. Och jag hade ett projekt där jag jobbade mycket med disk och ensamhet, där att man distraherar sig själv. Och just den tavlan är såld till Statens konstråd, så den är inte med här. Men då fick jag mycket respons på att folk hade egna upplevelser av att distrahera sig själva med hushållsarbete, eller hur svårt det kunde vara att ta sig över den liksom kullen av bara att ha ett så kallat normalt liv hemma i perioder som är svåra och sådär. Och det är sånt som jag tycker är väldigt värdefullt att höra. Att andra också har en annan relation till det jag håller på med. Och att folk har sina egna tolkningar. Och nu är det vernissage imorgon fredag här på Galleri Mats Bergman. Jajamän. Hur ska det bli tycker du? Alltså jag ser väldigt fram emot det. Jag är väldigt glad över den här utställningen. Det är så roligt att se hur det har blivit här. Så jag ser jättemycket fram emot att visa upp konsten i de här lokalerna. Och det ska bli väldigt roligt att ha vernissage. Glimt Kultur presenteras i samarbete med Miljöpartiet, Svenska kyrkan, De gröna.